nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. You are now allowed to stay in the building again. Faran över. Faran över. Det är nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. You are now allowed to stay in the building again. Faran över. Faran över. Det är nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. You are now allowed to stay in the building again. Faran över. Faran över. Det är nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. You are now allowed to stay in the building again. Faran över. Faran över. Det är nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. Faran över. Faran över. Det är nu åter tillåtet att vistas i byggnaden. Attention please. Attention please. Det är
from the